Ett levande hav ger oss hälften av det syre vi andas. Det är en avgörande del i vårt livsuppehållande system. Ändå är kunskapen om havet låg. Under ytan är mindre än 10% känt av människan. Det betyder att 60% av jordens yta fortfarande är okänd. I takt med människans utveckling prövas haven allt hårdare. Genom såväl utfiskning, övergödning som farliga utsläpp. Vatten och syre. En förutsättning för vårt liv på jorden. Om havet mår bra, mår vi bra. För att åstadkomma en förändring innan det är för sent vill vi ge havet en röst. Vi är Voice of the Ocean.